som jag ska finta Madde att hon får lukta och smaka först. Det luktar ju rutten hummus för fan. Men vad gör du? Prova massa olika mat på olika restauranger och se vad vi tycker om det. Ja, Dannes frukost. Hallå, det är havregryn under. Aj, du stod min tå. Här, det är havregryn under. Klarpuffen är bara för att få lite smak. Har du något att säga denna morgonen? Jag är trött in i helvete. Sur, inte ryggen, bajsväder. Är du någonting att säga? Ja, jag skulle vilja säga att jag inte är sur, att jag inte har ont i ryggen och att jag tycker att vädret är skönt. Däremot är jag bajsnödig. Nu är vi alltså här. Cheap ass. Första gången jag var i Thailand för 12, 10, jag vet inte, många år sedan. Så åt vi här alla mål varje dag. 30 baht, kyckling, ris och stekt ägg. Detta är min absoluta favoritrestaurang när det gäller thai-mat. Och det är samma familj som har haft det ända sedan jag var här. Vet de vad cheapest betyder? Ja. Men de var också med den här familjen när jag gick min första match här. För då var jag den första kvinnliga turisten som gick match på Phuket. Så det var jättestort för alla de här följde med och hejade och sen gick vi ut och partajade. Vann du? Yes. Biffsallad. Morning glory. Alltså kokt kyckling, hur äcklig. Hur äcklig är du? Alltså det är jättegott. Okej, okay, recension. Rödkurry smakar ju. Det är som rödkurry i Sverige, men jättegott. Varför har du lindat händerna undrar jag? Jag är nämligen cool här också. Jag har bränt mig här också. Jättemycket på handen. Det här är mina favoriter. Love guy. Det är packad kyckling, koriander, lök, chili. Här har ni goda grejer. Okej, okay. Godast och inte godast. Och sen tyckte jag nog att curryn var den tråkigaste. Alltså jag och min kokta kyckling är inte så spännande, men den är ändå... Den håller liksom på längden. Mätt och belåtna? Yeah. Från Maddes favorit matställe. Vi åt 6 huvudrätter och det kostade 110 svenska. Yes. Det kan man snacka om cheap ass. Ja, nu är vi på min favorit. Nej, min. Din favorit är kokt kyckling. Av mat. Jag vinner. Nej, det finns ingen i hela världen som vill att koka mer än vad jag gör. Jag gör. Nej. Hur ska vi avgöra det? Nej, för att jag gillar din. Vem som dricker upp snabbast? Nej, aldrig i livet. Nej, exakt. Det. Jag vann. Jag tror inte att du kan dricka allt en gång. Ny mat, ny restaurang. Vi är på East i Patong. Som min pappa har varit delägare i tidigare. Så här vet vi också att vi får bra mat. Också. Special prize. Vi ska möta upp Alpis och hans fru. Här har vi rapping man Alpis. Okej, barnpizza. Det här kan ju inte vara äckligt. Viktigt när det hänger. Alltså, jag ser inte. Smält. Vad är det? Tom Kagai. Kokosnöt, mjölk och kyckling. Chicken wing. Nu är matvraken i farten här. Och sprutar in kycklingvingar. Mix green salad. Pad kapow. Spaghetti kött för sås. Pizza. Pad kapow. Det här sättet smakar precis som baguette och köttfrås. Roliga thailändare som har lagt ner döden chili i mat. Filmar du med mina specialkniv? Ris med. Ja. Kör bara. Det där är ingen risotto. Det här är något annat. Det här är packad ris med sås. Det är ris med sås. Det är en pad thai med sperma. Men vad är risotto då?
Men det är sånt. Det är liksom... Som en risgrynsgröt fast som smakar mat. Exakt. Okej, kan du berätta vad du har? Jag har beställt en spaghetti bolognese för att igår var min så himla äcklig. Och nu är vi på en italiensk restaurang. Så nu hoppas jag att den är mycket bättre. Här har vi kolla på den här då. Madde. Vill du smaka på den? Thank you. Nu är vi på nattmarknaden i Kata Beach. Och ska prova frukten som heter Dorian. Som ska lukta super äckligt. Så här ser den exklusiva frukten ut. Som jag ska finta Madde att hon får lukta och smaka först. Jag kommer inte smaka. Madde börjar. Damerna först. Det är inte så jävla farligt. Eller? Hör ni, lukta då. Men måste du trycka upp den i ansiktet? Men du måste ju lukta ordentligt. Har du luktat? Nej. Det ser ut som kronärtskocka. Gott. Madde kan vi inte lita på. Hon fan kan ju ingenting om mat. Den luktar inte gott. Luktar ju rutten hummus för fan. Men vad gör du? Nej, fan vad äckligt. Fan. Seriöst? Det smakar ju gammal fisk. Ta hela liksom. Men alltså, jag tycker inte det var så farligt. Nej. Okej, okay. Få hela, ska jag bjuda. Tänk dig att vi är här i ett sånt paradis. Ändå så bråkar vi bara hela tiden. Jag filmar mig inte så mycket av. Jag tänkte faktiskt att vi skulle prata om det sen. Så jävla tråkigt. Jag är så jävla ful i den här kameran. Det är helt sjukt. Jag kan inte filma mig själv. Så hejdå. Men du tittar alltid där. Du sitter där. Ja, varför det? Sabrikap! Det blev en club sandwich också. Club sandwich är ju någonting man fan alltid beställer när man är utomlands. Är det inte så? Med extra majonnäs när man kommer till solen. Mm, fin. Godkänt klubba. Moment of truth. Jag så en award winning burger för typ 60 000 baht. Om inte den här är liksom sensationellt god nu, då blir jag så jävla besviken. Oj, det här första tuggan? Ja. Okay. Har du smakat? Nej. Mm. Den är god, men den är lite kall. Men den är god. Om det ändå hade varit så väl att det bara var tomatproblem som... Ja, man utökar ju matförrådet där med spaghetti bolognese på 7:e dagen i rad. De tog med borden när jag sa att det var en förkylning. Nej, det är eller? Välkomna tillbaka till vår matresa. Nu är vi på ett omtalat ställe i Kata Karon som heter Eat Bar och Grill. Kolla hur flådigt. Hängmörad oxfilé tog jag. Madde tog någon kyckling. Alltså, det här är inte så gott va? Jag kan liksom inte äta just nu. Jag vill inte förstöra den här fina. Jag vill liksom inte filma, jag vill bara äta. Oj. Så, nu slutar vi. What you order? Hallon, vattenmelon, glass. All right, stop. Collaborate and perfect. Thank you. Okay. Mm. Kan sätta GB glass lite lä. Är gott? Kan du? Hej då! Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera och klicka här. Och titta på nästa klipp här. Där. Där.
Hej då!